universitet har ju 3 stycken huvuduppgifter. Det är utbildning, och där har vi allt från grundutbildning till magisterutbildningar och doktorandutbildningar. Vi har en väldigt bred typ av utbildningar. Vi har teknikämnen, datakunskap, maskinteknik och liknande. Till de vanliga lite mjukare ämnen som språk, till sjukvårdsutbildningar. Till det så har vi även forskning, och vi har doktorandutbildningar i många olika ämnen. Och så har vi samverkan med regionen, där vi ska främja regionens fortlevnad och hjälpa till med uppdragsforskning och sånt. Under hösten 2012 började vi titta på Karlstad universitets nästa generations klientskydd. Vi valde att titta på Kaspersky och några andra alternativ. Efter en utvärdering på cirka 3-4 månader valde vi Kaspersky som den lösningen som vi ska använda för våra klientdatorer också. Utmaningen var att vi såg en stor ökning av skadekod inom universitetet. För att göra en seriös utvärdering så började vi med att granska de oberoende antivirustestarna för att hitta de olika alternativ som under en längre tid haft en hög kvalitet på sina detektionsgrader för att kunna hitta skadekod. Sen valde vi det alternativ vi ville titta vidare på. Den här förstudien ledde till att vi valde att titta på 5 stycken olika leverantörer, den dåvarande och 4 stycken nya. Den absolut viktigaste faktorn för valet av Kaspersky, det var detektionsgraden av skadlig kod och att Kaspersky automatiskt kan ta bort den skadliga koden. Nu har vi valt Kaspersky som plattform. Då valde vi att titta vidare på andra funktionerna som Kaspersky erbjuder. Och där insåg vi att sårbarhetsanalysen och patch management är till stor nytta för oss. Vi valde Kaspersky för att det är en komplett lösning. Alla funktioner är samlade i en och samma konsol. Det har även en väldigt flexibel licensmodell. Du behöver inte räkna antalet Macar och Windows-datorer. Också mot universitet måste vi hålla kostnaderna nere. För att få en snabb och smärtfri migrering tog vi hjälp av en av Kaspersky's partners som även var rekommenderad från ett annat universitet. Kaspersky's partner kom till oss, hade utbildning och installationer på plats. Och efter 2 månader var majoriteten av våra enheter migrerade och klara att användas. En stor nytta Kaspersky gjort för oss är att bland annat vi på IT-ledningen numera slipper gå ut till de enskilda datorerna för att rensa skadekod. Detta kan vi göra från den centrala Kaspersky-konsolen istället. Vi kan även kvalitetssäkra våra uppdateringar. Vi behöver inte skjuta ut dem i ren panik som vi gjorde tidigare. Kaspersky ger oss ett bra skydd mot de zero days threats som finns. Och med patch management kan vi upprätta säkerheten på de centralt managerade enheterna. Vi är väldigt nöjda med Kaspersky, både som produkt och leverantör. Jag kan rekommendera Kaspersky till alla som sitter med samma utmaningar som vi gjorde tidigare, innan vi bytte till Kaspersky.